7 alltså när svensken har serven. Och han har alltså ledningen 2-1 i set också. Servarna kommer på som japanen står i nätkanten och det är 17-7. Första set Stellan 21-17, andra japanen 21-19, tredje Stellan 21-13. Stellan servar och japanen slår ut den och det är 18-7. 18-7 alltså. Och Stellan Bengtsson, Sverige, 18 år gammal, står 3 bollar ifrån en världsmästerskapstitel i bordtennis. Otroligt men sant. Nu servar japanen igen, han är på i underläge nu och så Sverige ställer en kort boll och en lång boll och ställer, så får japanen ut den igen och det är 19-7. 19-7 alltså till Stellan Bengtsson. När japanen servar igen och så lyfter Stellan bollen i nätkanten och det är 19-8. 19-8 alltså. Ni ska veta att inte sedan 1953 när Shido Ungern vann i Bukarest har en europé blivit singelmästare i bordtennis-VM. Nu är bollen i spelen, Stellan står en kort boll där och så står japanen en direkt dödande boll rakt på Stellan Bengtsson som inte hann gå undan. 19-9 nu. Itoh har 2 servar kvar, den första av dem kommer nu och så ställer han en kort boll och så en lång boll och så ställer han i nätet och det är 19-10. Och Sverige har alltså inte haft en VM-finalist i herrsingel sen Tage Flisberg spelade mot Åge Mura i London 1954. Och förlorade klart med 3-1, nu bollen i spel igen. Och så Itoh slår den via nätkanten och ut och det är 20-10 och det är matchboll. Det är alltså 20-10 och matchboll för Stellan Bengtsson som har 5 servar. Den första av dem kommer nu. Och på kanten går bollen och står bort. Och Stellan Bengtsson har blivit världsmästare i herrsingel 1971 och vunnit det fjärde setet emot japanen Itoh med 21-10. Och alltså vunnit med 21-10 och ställt till med en fruktansvärd skräll i detta världsmästerskap. Alltså knappast toppsidad så har han alltså gått igenom en otroligt svår lottning och blivit världsmästare i herrsingel genom att i finalen emot Itoh Japan så världsmästare Itoh än är vinna med 21-17, 19-21, 21-13 och det fjärde setet med 21-10 och japanerna på läktarna står upp i beundran för denne svensk och applåderar och applåderar. Nu är Stellan Bengtsson borta vid den svenska lagledarbänken och den svenska hejarklacken på läktarna vädrar morgonluft. Thank you all, but it's been no bed of roses.